Det är ändå fyra åkare här i finalen. Och det är Edvin som drar längsta stråk i starten här före Timmy. Och sen har vi då Felix ligger efter det. Och det ser ut som att Edvin har bra fart ut på andra rökan. Får lite viss timing där i slutet på dem. Men det ser fortfarande ut som att det är Edvin som ligger stadigt på första platsen. Följt av Timmy. Jag tror att det här ska sika här. 85, ja det är Timmy. Och sen 84, här är Felix Jämnes. Ja, 1, 2, 3 där. Och så på fjärdeplatsen har vi då Alexander Fryberg.